Hej och välkomna till min överlevnadsskola del 9. Nu lägger jag på ljudet i efterhand för det har blivit något konstigt så det inte gått att lägga ut. Men presentationen som skulle ha varit här i vanliga fall hade varit väldigt rörig. Så den här blev bättre. I det här avsnittet, jag vet inte om jag kommer kommentera hela. Ska se om det blir bra först. Men om det blir bra, då kommenterar jag nog det mesta. Nu här är jag på väg ut och krigar i alla fall. Blir jagad av riktigt många spindlar. Jag har köpt en mikrofon också, eller fått. Så jag tror ljudet kommer bli lite bättre nu. Som vanligt är det lite dålig, eller ganska mycket dålig bildkvalitet i mörker. Jag vet inte varför jag är det, så var det inte med Fraps. Och sen gick det å andra sidan bara att spela in 30 sekunder åt gången med. Så den här Hypercam heter den, är mycket bättre. Oj, här har vi ett skelett. Och nu, eftersom att det inte funkar att spela in eller lägga över, då spela in nu från videospelaren. Det är därför lite sämre bildkvalitet än vad det brukar vara. Nu ska jag hitta lite mer monster här. Där har vi ett skelett till. Ni ser det? Där. Jag missar. Det är väldigt bra att hoppa när man springer framåt monster, tycker jag i alla fall. Då känns det som om de missar. Gör de säkert inte, men. Där har vi en creeper. Ni vet, en sån där som sprängde mitt hus i första avsnittet. Då måste man vara försiktig med när man ska döda. Då måste man springa fram och tillbaka. Där. Fick vi lite krut från den som man kan använda när man gör dynamit. Oj, 1, 2, 3, 4 spindlar, creepers, 2 stycken zombies, pilbågsskyttar. Oj, där fick jag någonting i ryggen. Det gäller att springa här. Oj, oj. Inte världens roligaste sits. Snarna har jag varit med om annars också, fast då. Nu vet jag inte riktigt vart jag är på väg. Oj, nu åker jag ner i vattnet. Snarna har jag varit med om i andra situationer också, men då har jag haft, eller varit utan svärd ibland. Där har jag i alla fall ett svärd, ett ganska bra ett, i järn. Oj, nu kommer ni inte se något här på botten. Jag hämtar bara grejerna i alla fall, som jag fick från spindeln. Ska testa och pausa här bara, och se om det hörs någonting av ljudet. Så där, nu är jag tillbaka. Och nu kommer det bli ganska, eller väldigt mycket bättre ljud här. Och det funkar att lägga på så här i efterhand. Jag vet inte om ni tycker att det är så roligt, men annars hade inte den här videon gått att lägga ut. Jag hoppas verkligen det går att lägga ut nu. Men om ni ser den här så går det ju. Eller gick det ju. Jag ska nog odla mer kaktusar. Jag högg ner min plantering helt där för mig. Oj, fick in väldigt många träffar. Där fick jag en pil från honom. Man kan man ju använda till pilbågar sen. I nästa avsnitt ska jag göra lite grejer av sakerna jag fick från monsterna. Några grejer använder jag i det här avsnittet, som ben till exempel. Oj, var kom alla de här ifrån? Missar i alla fall. Nu måste jag äta lite snart, där ser jag. För jag måste ha mer i matstapeln. Där fastnar han i kaktusen. Dog han. För monster dör, eller man skadar sig om man går in i kaktusar. Så där fick man. Oj, vad hände nu med bilden? Den blev grönaktigt.
Väldigt konstigt hus. Ser ut som något negativt eller något sånt. Zombiekött är man förgiftad ett litet tag. Men det är inget som skadar livet, utan man får upp matsopen. Så då åker livet upp ändå. Kom igen då, spindel. Ja. Tar vi den här också. Ungar, där ser man. Det är zombiekött-stapeln. Tar vi en till sån. Så livet går upp lite. Där har vi till skelett. Kommer inte ihåg om jag besegrar den, men det borde jag gjort. För jag har för mig att jag inte har dött. Jo, två gånger dog jag i första avsnittet. Det ska man ju inte göra då. Då börjar han brinna. För skelett och zombisar börjar brinna när de kommer i kontakt med solljus. Spindlar blir snälla när de kommer i kontakt med solen, men creepers de förblir explosiva. Oj, här var det rejält med grisar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så. Kanske ännu mer. Men kom hit då. Oj, där stod några till. Men jag vill ju spara 2 i alla fall. Så jag kan ge dem vete. Om det är någon som vet hur man gör för det blir fler vargar, får ni gärna skriva det i kommentarerna. Jag tror att man gjorde det med kött, men det funkar inte för mig. Nu kommer ni få se sen. Där högg jag bort ett block med svärdet. Det ska man inte göra. Helst inte, för då slits det. Jag tror det slits snabbare. Inte helt säker. Ja, jag fick lite mer fläskkotletter. Ja, min till grej, vad är han ute i öknen? Det finns inget vatten där. 5 har jag och 4 ben. Då ska jag använda 2 där till att tämja vargar som jag hade tänkt göra nu. En del behöver bara ett ben medan andra behöver flera. Jag ska äta lite till först. Gott med ruttet kött. Och för att tämja en varg, då högerklickar man på dem med benen. På benen, ja. Det är min lilla arsodling. Eller är det veteodling med det? Vi ska se om det finns någon varg då. Ser ni någon? Nej. Vart kan de vara? Där, det var den. Ska vi ta. Ah, tog den där. Står han här under kanske? Nej. Där är han då. Slätar upp. Oj, där var han. Så, nu blev han snäll. Det ser man där för att den fick så här en röd krage runt halsen. Och den behövde bara ett ben. Vi ser om den följer efter. Kom, kom. Duktig hund. Vi ser om jag kan hitta en till. Där har vi en till. Titta på mig då. Hej, hej. Nej, du vill ha mer ben du. Går du väl där då? Ja, han vill ha några inga extra ben kvar. Ben kan man göra benmjöl av också. För att göra gigantiska svampar. Där har vi en tredje varg, den ska jag tämja någon gång. Så gör jag jättesvampar och odlar upp saker snabbare. Eller direkt. Sen ska jag sätta de här vargarna utanför huset. Så sätta en varg så högerklickar man på den. Och då sätter den sig ner. Samma sak när man vill att den sen ska ställas upp. De här hjälper mig då. Om jag slår en zombie, då hoppar båda vargarna på den och dödar den. Och så gör den med djur också. Och alla sorters monster. Så nu sitter de där. Ska jag ta in dem i huset kanske. Ska se om det går att göra så de blir fler nu med kött. Men det
Funkar inte. Jag slösar ju bort allt mitt kött. Jag testar ju på vilda vargar också. Smart som jag är. Grisen vill han ha. Nej, han är väl inte kannibal heller. Eller är han? Där har vi en varg. Det är konstigt att de inte dödar grisarna egentligen. De lever fredligt sida vid sida med dem. Får är de enda djuren i det här spelet som äter någonting. De äter gräs och då växer ullen ut på dem. Det ska jag visa sen. Jag har inte sett något får än. Eller jag har inte visat något får för jag har inte hittat några. Tog den där vägen då? Hallå? Vart är du? Ljudet är ju ganska mycket högre nu. Men, varför går vi honom köttet? Det funkar ju inte. Jaha, vad gör jag nu då? Här kan man ju fylla igen det rakt ner till bunken där. Oj, det är för mycket där. Men det var allt för den här gången. Tror jag. Eller varför tog jag bort det där igen? Jag fortsatte ju filma. Hallå, vad håller jag på med? Ja, jag ska leda in hundarna i huset. Eller? Var det inte det jag gjorde? Jo. Så, kom in nu. Kom, kom. Bra, duktig. Duktig hund. Det var min syster som dampar lite där ute om ni gör någon som skriker. Men vad har du för problem? Kom hit. Men sitter du fast eller? Kom, så jag. Kommer du eller? Men du behöver inte bada. Tog dig nyss från skogen, du skiter redan. Förstår du det? Nej, du stannar här. Där. Om jag kan putta in dig lite här. Så, där kan du sitta. Så, fint. Men det var allt för den här gången tror jag faktiskt. Nytt avsnitt kommer alldeles strax.